Även om man är över 40 så finns det fortfarande möjlighet. Jag kanske har ganska lätt att bli förälskad, men genom att jag är lojal så lämnar jag inte relationen i första taget. Och därför måste jag vara väldigt kräsen med att se till att det inte bara är någon som jag attraheras utav och som jag vill leva med, utan att de vill leva samma liv som jag vill leva. Jag tänker så här, Erika, för du har ju gjort de 3 första månaderna på Becoming a Happy Mother Mentorship Program. Och idag så är vi här för att höra lite kring dina uppdateringar, vad som har hänt. För jag vet ju att du har gjort en massiv förändring och en massiv liksom, transformation i ditt liv. Och hela tanken med dagens samtal är ju för att fler tjejer som är där du var när vi började, att de ska få en uppfattning om så här, men vad kan man förvänta sig av det här arbetet? Vad kan man förvänta sig av det här programmet? Så att om vi börjar med att backa tillbaka bandet, så här, vart var du när du bestämde dig för att okej, men jag är redo att köra det här programmet tillsammans med Linda. Vad var det du ville? Och vad var det som gjorde att du kände dig liksom redo att ta tag i ditt liv? Eller vad var din trigger om man säger så? Det var väl att jag har jobbat med mig själv i massor med år, velat ha barn ända sedan jag var 24 ungefär. Då kände jag bara, men nu är jag redo att bli barn, nu är jag redo att bli med barn. Men sen har jag haft olika partners och det har av olika anledningar inte liksom varit rätt. Jag slutade med preventivmedel när jag var i 30-årsåldern och ändå har jag inte blivit gravid, så att jag kände väl att det måste finnas någonting som gör att jag inte blir gravid. Och det var därför jag hoppade på ditt program. För att jag kände att jag visste inte vad mer jag skulle göra. Nej. Och när vi började jobba med ditt undermedvetna sinne och ställa frågor, vad var det som kom fram där? Ja, det kom ju fram ett helt fantastiskt liv som vi kallar för mitt Dubai-liv. Där jag reser till olika platser i världen och är med min familj, där vi vill vara och upplever olika årstider. Vi såg ju allt ifrån hotellrum i Dubai till fjällstugor. Jag såg mina barn leka där utanför. Ja, helt magiskt. Jag har sett min man också Fantastiskt. i de där sessionerna. Och för de som inte vet det ännu, de här sessionerna som du nu beskriver är ju då när vi connectar oss mot själen och hälsar på de olika liv som faktiskt din själ har planerat för dig. Och som finns tillgängliga för dig. Och jag ler alltid när vi pratar om den här Dubai-livet för att jag vet också vilken fantastisk, underbar känsla som vi verkligen upplevde när vi hälsade på i de här liven och den här versionen av Erika. Så om man då skulle jämföra, för det är ju precis så här som vårt sinne gör och som vad fertility alignment handlar om, att hitta sin egen nivå utav alignment, vart barnen kan komma in, och det är därför det är så viktigt att vi tar och hälsar på framtidsversionen av oss själva. Så om man skulle jämföra det liv då som du, ditt Dubai-liv och så här din fysiska verklighet, för jag vet ju att du har börjat ta väldigt mycket steg i din fysiska verklighet. Men om man skulle titta på din nivå utav alignment då, så att vi har hela Dubai-livet som du har sett, hur skulle du beskriva det liv som du levde när vi började jobba tillsammans? Hur var det då, så här, rent praktiskt liksom? Var det Dubai-livet eller såg det ut på något annat sätt? Nej, det var verkligen inte Dubai-livet. Jag var väl lite uppgiven, även om jag liksom hade en tillit att ja, men jag kommer få barn, men jag kände att jag vill ha barn nu. Jag var ju drygt 40 liksom. Och är fortfarande drygt 40. Så att det var väl lite hopplös känslan sådär, att ja, men hur ska jag komma vidare för att bli gravid? För att jag
Jag har inte provat någon IVF eller gjort några utredningar eller sånt, utan jag har som känt att nej, men jag har haft regelbunden mens så allting har sett bra ut, utan jag tror att det är någonting, att det sitter en mental spärr någonstans, eller att det är någon gammal skit helt enkelt som sitter i vägen. Det var väl så, ja, men det här ekorrhjulet, jobb, ja, är ett förhållande som man inte riktigt liksom känner kommer vidare, och ja, så där var jag väl då när vi började. Ja, för det var ju en ganska stor kontrast mellan de där liven. För i Dubai-livet som din själ visar dig, det var ju väldigt mycket abundance, alltså väldigt mycket pengar att röra sig med, väldigt mycket frihet. Barnen var där, den här enorma, fantastiska, underbara relationen med din man. Och så det livet som du beskriver som du levde när vi började. Så den kontrasten var ju väldigt stor. Så när vi har pumpat ditt sinne också med självförtroende och hjälpt dig framåt, vilka steg som du märker att du själv har tagit för att röra dig närmare Dubai-livet? Jag vet att du håller på att ta några stora steg nu också. Ja, alltså bygga upp min självkänsla, självförtroende, våga stå upp för mig själv. Jag har fått insikter om att jag är mer lojal mot andra än mot mig själv. Så att jag måste vara mer lojal mot mig själv. Jag jobbar nu som säljare i en butik, men har bestämt mig inom en månad så ska jag säga upp mig. Och jag har bestämt att jag ska hoppa och se vad som händer när jag stänger de här dörrarna. För Fantastiskt. jag ska ju försörja mig på något fritt sätt, helt enkelt. Så det handlar bara om att våga. Jag var på väg för 4 år sedan och eller jag utbildade mig till coach. Jag var på väg att starta liksom en coachverksamhet. Så att den tråden ska jag ta upp igen och nu ska jag göra det. Det är bara så. Fantastiskt. Och det är ju det här som är så häftigt när vi gör de här sessionerna och det kommer mer klarhet och vi kan fylla på med självförtroendet och som du sa med den här lojaliteten, att börja bli lojal mot sig själv. Att börja göra de sakerna som du verkligen ser att du vill i ditt liv. För om jag förstår situationen rätt nu så är du ju inte gravid och du är inte mamma just nu. Förut, så du berättade att då tidigare så kände du dig stressad kring det och nästan den här uppgivenheten. Hur skulle du beskriva att du känner nu? För lite tid har ju gått, men jag tror att jag vet att känslan är lite annorlunda, va? Den är jätteannorlunda, för nu har jag en otrolig tillit. Jag vet att min man och mina barn kommer att komma. Jag vet bara att det är vissa saker som jag måste göra innan, så jag har otrolig tillit till, ja, om man då vill kalla det universum eller min intuition eller vad det är, när jag följer min intuition otroligt starkt. Och ibland så blir det inte som jag vill, men då accepterar jag det och så tänker jag att ja, men det här är en del av resan. Exakt. Så att, och jag har på min semester gav jag mig själv en stor gåva. Jag åkte hemifrån första dagen på semestern och kom tillbaka sista dagen på semestern. Och jag har bara gjort det jag känt för, det jag velat med. Eller vilja göra. Jag har kört ungefär 400 mil i Sverige, hälsat på vänner och bekanta, fått se fantastiska platser, mött underbara människor och inte planerat, ja, högst 2 dagar i rad. Ibland har det varit, nu är jag på väg mot Sundsvall, nu måste jag börja liksom se vem det är som vill träffa mig. Och du berättade ju faktiskt för mig också tidigare att under den här resan, eftersom att du nu kanske är på väg och kanske eventuellt ska lämna den staden där du bor och så här, göra nya saker, så berättade ju du också att flera vänner faktiskt har erbjudit dig också att ja, men du kan komma och bo hemma hos mig, eller hur?
Absolut, absolut. Så att jag har alla möjligheter. Jag har ju drömt om att jag skulle köpa en liten husbil eller någonting och flytta in i och resa runt och se vad som händer. Men det har inte kommit någon husbil än som har känts rätt. Så att just nu tänker jag att ja, det kanske bara är så att jag ska skaffa en bil som jag kan rymma mina grejer i och så åka runt helt enkelt. Se vad Fantastiskt. som händer. Och det här är ju så otroligt, otroligt häftigt. Så att den starkaste känslan eller uppfattningen som jag får från din resa är ju att du har gått någonstans från någon form av kanske uppgivenhet och inte riktigt veta vad jag ska göra, vad är nästa steg eller vad kan jag ens göra, till att få en enorm klarhet och förståelse att okej, men mina barn kommer att komma och vi kommer att leva det här tillsammans. Det är bara att jag själv behöver ta några steg på vägen för att faktiskt röra mig närmare. Det Ja, du. för det som är mest fantastiskt det är ju just det där att bygga upp den där tilliten. Det gör ju också att det är lättare att acceptera när det inte alltid går på räls. Utan ibland så, ja, händer det saker i livet och ibland flyter det på bättre och ibland går det lite segare. Och det där är Och ju då är bara. det jätteskönt med tillit. Verkligen, för det där är ju vårt huvud som har bestämt att ju saker ska hända precis så här, medan universe och vår själ kanske vet att nej, men Erika, det finns en annan plan som är mycket bättre för dig, som rör dig mycket närmare det liv som du verkligen vill leva. Och det är då vi ibland upplever vårt huvud att saker går segt, men egentligen så det rör dig framåt precis dit du ska vara. Så om någon annan tjej sitter och lyssnar på det här nu och de är så här, shit, det är en stor investering, jag kanske har misslyckats med massa saker tidigare, men någonstans inne så känner jag att jag vill göra det här programmet, men jag är rädd. Du vet, alla de här konflikterna som kan pågå inom sig själva. Vad skulle du råda de tjejerna till, eller vad skulle du säga liksom, nu när du sitter ändå med facit i handen? Alltså, känns det rätt så hoppa. Linda finns ju där som stöd och alltså, du får ju uppleva helt fantastiska saker i de här sessionerna och alltså insikterna är ju mindblowing. Det är så värdefullt för att komma vidare helt enkelt. Skulle Fantastiskt. jag säga. Och du, jag får med att du också sa till mig förra gången vi pratade att det känns som att du har blivit mycket mer kräsen med hur du vill leva ditt liv. Ju mer insikter du har fått, att du inte längre, om jag förstod det rätt, du kastar inte bara in i olika saker, utan du verkligen så här nu känner in, försöker, men är det den här typen av relationer jag vill ha i mitt liv och så vidare. Kan du berätta lite mer kring det också? Ja, alltså jag har ju fått otroliga insikter om att idag skulle jag inte gå in i de relationer som jag har gått in tidigare. För min senaste relation, nu gick jag ju in i för att jag hoppades att vi skulle få barn. Och det var en otrolig förälskelse och allting. Och sen har det inte blivit så. För det var inte det liv jag vill leva, helt enkelt. Så att den insikt jag har fått nu, det är ju att visst, alltså, jag kanske har ganska lätt att bli förälskad, men genom att jag är lojal så lämnar jag inte relationen i första taget. Och därför måste jag vara väldigt kräsen med att se till att det inte bara är någon som jag attraheras utav och som jag vill leva med, utan att de vill leva samma liv som jag vill leva. Att vi är på samma nivå, att vi vill utvecklas lika mycket, att vi båda två liksom vill blomma för oss själva och blomma tillsammans. Men att vi har alltså själv ansvar för vårt eget välmående. Och sen skapar vi någonting fantastiskt tillsammans. Underbart. Och det här är ju en sån fantastisk insikt, för det är så mycket av detta som hela Fertility Alignment handlar om, att verkligen förstå så här, hur är det jag vill leva mitt liv? Och sen så hitta människor som vi kan göra det här livet tillsammans med.
Så det är helt fantastiskt att få höra din story och jag är så tacksam över att du ställde upp och delar lite grann av din story med de tjejer som kommer att lyssna på det här. Är det någonting som du känner själv, Erika, att du vill tillägga eller som jag har glömt att fråga eller någonting du känner är viktigt? Jo, det där som vi precis pratade om. Så det som är fantastiskt med att se hur man verkligen vill leva sitt liv, det är ju att det blir lättare då att veta vad är det jag tackar ja till, eller vad ska jag tacka ja till och vad ska jag tacka nej till. Även om man möter en man som är helt fantastisk, eller en partner, det beror ju på liksom, men i mitt fall då en man som är helt fantastisk. Om han inte vill leva mitt drömliv eller inte ser att han har förutsättningar eller vad det handlar om, ja men då är ju inte han rätt för mig. För då kommer ju inte jag bli lycklig. Och sen det jag vill skicka med är väl att även om man är över 40 så finns det fortfarande möjlighet. För jag har ju fortfarande inte mina barn här. De finns ju bara i mitt hjärta. Min man har jag inte mött i fysisk form än, men han finns ju här varje dag. Så att ge aldrig upp. Fantastiskt. För att både, och jag ryser när du säger det, ge aldrig upp. För både du och jag vet ju att så länge du fortsätter göra ditt inre jobb och liksom du kommer mer och mer i linje med dig själv och det livet du är här för att leva, så vet ju både du och jag med en orubblig tillit att så här, både mannen och barnen kommer komma in i fysisk form. Det finns ju liksom inga tvivel om det. Nej, det vet jag. Jag vet bara inte hur fort det går när jag väl hoppar.